konkurrensen är ju stenhård idag, så att alltså, om man inte är på tå och levererar bra produkter så är man ju inte kvar på sikt idag. Kraven har ju ökat allt mer och då ökar ju kraven även på medarbetarna, så det är ju otroligt viktigt att vi har duktiga medarbetare, välutbildade medarbetare, så att vi kan få fram de produkterna som kunden vill ha och som också är beredd att betala för. Klarar vi av det så tror jag också att vi kan få vara kvar i Göteborg. Klarar vi inte av det så är det risk att produktionen är någon annanstans. Så det vill till att vi är duktiga och jobbar med det hela tiden. Våran styrka är ju kvalitet, kompetens och kreativitet. Det är det vi kan leva på, inte billiga löner. Och då behöver vi också vara måna och hänga med i teknikutvecklingen så vi fortsätter att ha den kunskapen. Som facklig representant så är det viktigt att man syns på golvet, rör sig bland medlemmarna, att det här fotarbetet är oerhört viktigt. IF Metall är ju en pragmatisk fackförening. Vi försöker faktiskt hitta lösningar tillsammans med företagen genom samtal, genom samverkan. Det är så vi jobbar. Jag tror det skapar också en förutsägbarhet, stabilitet för företag som gör faktiskt att de vill investera och etablera sig i Sverige. IF Metall värnar om kompetens och kompetensutveckling. Att vi har duktiga människor. Det tror jag gör att företag vill etablera sig i Sverige, för att det är kunskapen man behöver. Varje arbetstillfälle är viktigt för den enskilda individen. Så det blir liksom en kedjereaktion. Så man behöver värna om varje arbete och varje jobb och varje arbetstillfälle. Det har man ju känt genom åren när man har jobbat här, vilket engagemang det finns. Vi som företag har ju haft förmågan att snabbt ställa om efter marknaden. Även om Volvo Cars är ett stort företag i Sverige så är det inte så stort globalt, kan man säga, jämfört med en del andra då. Så vi har haft den förmågan och därigenom också, tror jag, fått fram attraktiva produkter som kunderna vill att betala för. Jag tror det har varit en nyckel till framgång helt enkelt.